Vill du ha kragen förresten? Nu har du den här uppåt. Så. Ser bra ut. Hej, Ekka Lundin heter jag. Välkommen till min dag. Det här är min dag som... Eller så där kan jag inte säga. Vad ska jag säga? Klockan ringer ungefär 6:30 ska jag tro. Där jag oftast brukar dra på mig springskorna eller om jag tar cykeln till gymmet. Det är skönt att träna i en halvtimme, 45 minuter på morgonen innan jag kommer in till kontoret. Nu befinner vi oss mitt i centrala Örebro. Lugn start på morgonen. Jag brukar komma in till kontoret kring 8 ungefär. Det är oftast då alla pressmeddelanden kommer från bolagen och den flesta informationen ges till marknaden innan öppningen. Det här är tredje stället då. Och det, vi har varit på lite olika kontorshotell och lite sådär, flyttat runt på dem. Och sen så flyttar vi väl hit med, tillsammans med dem från det andra kontorshotellet som vi var på. Första ungefär 2 timmarna är ju väldigt hektiska. Idag är en lugn dag. Förmiddagen är den del av dagen som sätter oftast agendan för dagen. Oftast en period som är väldigt hektisk också. Jag brukar alltid göra affärer när vi öppnar. Det är lite skönt att komma in i det och försöka få komma igång mer än att det kanske är de största affärerna. Utan det är mer att man släpper nervositeten eller uppladdningen lite och försöker komma in i gamet mer än att göra de bästa affärerna. Svackor förekommer ju såklart. Man har ju lärt sig att tackla dem på olika sätt och vissa tycker ju det är skönt att lämna skärmarna. Ofta så kan ju typ en bra affär vända hela skutan. Så det kan vara värt att sitta kvar tycker jag. Aj! Oftast efter förmiddagen så lugnar det ju ner sig lite. Dels hur marknaden också kommer i någon typ av jämvikt. Men ofta så är det ju väldigt lättillgängligt via telefonen att kunna få realtidsnyheter och kunna göra affärerna också i apparna som finns tillgängliga. Ja, jag får ju oftast en notis varje gång min order också går igenom. Sen kan man ju också lägga prislarm att till exempel når aktien den där nivån så plingar den till då. Nu är vi på saluhallen där vi hämtar vår energi varje dag såklart. Man springer och hämtar matlådorna och en Bangkok tar med. Vill ju inte missa någonting så man sitter ju oftast framför skärmarna och äter. Nej, men jag brukar väl avrunda kanske en halvtimme innan börsen stänger och vill ta mig ur de flesta positioner. Det är rätt skönt att ta den sista halvtimmen till att kanske bara bevaka och gå in lite på vad som kommer hända imorgon. Det är svårt att hitta en bra balans mellan hobby och jobb. Det är roligt att man får jobba med det man tycker är kul, men man ska ju kunna tycka att det är roligt imorgon också. Så att det är bra att hitta, viktigt att hitta en balans. Men du är bäst på kontoret. Nej, det är jag verkligen inte. De andra grabbarna är bra och det är bra konkurrens bland oss. Det är bra att vi pushar varandra. Det är viktigt. Välj en marknad eller bransch som du själv tycker är intressant. Det ger dig mycket gratis när du ska göra din analys. Du får också lite självförtroende i att du kanske känner till den här branschen. Var noga med ditt risktagande. Var noga med att räkna ut, eller i alla fall ha koll på hur mycket du vill och kan förlora i varje affär, så kommer du överleva längre. Trading är någonting som är praktiskt. Det kan vara nyttigt att läsa mycket böcker kring ämnet, men du lär dig bäst genom att handla på riktigt.